Elving förlänger den här bollen på Drevs. Vi har vid i mitten, men Drevs har inte mycket att sätta emot där. Och Thomas Holmgren, men bollen letar sig ändå fram till Johan Vid och ett Sirius-mål som inleder den här matchen efter 5:25. Johan Vid som trycker dit femte för säsongen. Elving skickar upp den där på Drevs och Johan Vid för 2-0 Sirius! Ja, det blir ju så. 2-målsskytt i matchen igen efter 14:10 in i den här andra perioden. Jansson har Olsson i intressant yta här ute till vänster, tänkte jag säga, men det struntar Jansson i. Han klappar dit sitt blott andra mål för säsongen och Sirius upp i en tremålsledning här hemma mot Falun. Tvingas hämta, det gör han ju kvickt. Falström över med den bollen. Hajo tar emot och skjuter. Det är reducerat efter 5:40 här i den tredje perioden och det är Shia Hajo som gör tredje målet för säsongen. Johansson. Falström. Hajo med nytt skott! Och Shia Hajo! Det är tvåmålsskytt i matchen och där får man väl kalla en liten blunder från Steineks sida. Får chans att förvalta det här frislaget. Johan Vid, ja det är ju en annan tvåmålsskytt. Det är han som får chansen, men skjuter rakt på Enström. Drevs tappar bollen, men får fram den ändå! Ja, det såg ut som att Drevs hade tappat den där bollen, men han hittar tillbaka med den till Johan Elving. Och då är Sirius uppe i en tvåmålsledning. Återigen, Elvings sjunde mål den här säsongen. Boll upp och bra försvarsspel sen av Wallén. Så skickar Steineck den där rakt på Falunklubb. Och då utnyttjar man ju det där slarvigt av Tobias Steineck. Som bjuder Falun på den reduceringen. Ren har lämnat sin målbur. Olsson vinner den här bollen, skickar den sen på Berlin som ser till att eventuellt avgöra den här matchen. 5-3 är i alla fall ställningen med mindre än minuten kvar att spela här i IFK Arena. Tiotal sekunder kvar när Falström skickar in den här bollen, men det blir inte bättre än att Peter Berlin gör ett andra mål i matchen. Andra i öppen bur dessutom för Peter Berlin, som då alltså definitivt stänger den här matchen.